Halli hallå! Nu vill vi visa hur man gör en professionell zombiesminkning. Och modell i videon har redan i förvägen satt in linserna. Hon börjar med att täcka ögonbrynen med vax och ett tjockt lager vaselin. Vi använder ett vaselin som finns att köpa på till exempel apoteket. Därefter fördelas latex runt om i ansiktet som modellen visar. Och bygga upp zombiestrukturen med bomull och latex. Det krävs en del tålamod och lite kreativitet till att göra detta. Och det är din egen konstnärliga frihet som gäller här. Var försiktig med att inte komma för nära ögonen och var säker på att sminksvampen med latex inte droppar. Därefter applicerar man, som här visat, ett par remsor som görs genom att doppa lite bomull i latex och som man sedan rullar ihop. Använd en hårfön med svag värme så latexen torkar fortare. Nu applicerar vi puder ovanför latexen, vilket gör att latexen inte skiner igenom och så att makeupen från Mikim FX sitter fast bättre. Vi har blandat ihop röd, gul och vit som vi nu lägger en bas med. Därefter lägger vi till skuggor. Det är mycket viktigt att huden inte blir jämnt färgad, så vi rekommenderar att fördela plättar runt om i ansiktet och att du sedan försiktigt drar ut dem med hjälp av en sminksvamp. Vi använder oss av en helt vanlig svart ögonskugga till ögonen och en lila färg runt om för att få en härlig kontrast.
målar vår modell svart in i såret för att få en djupare effekt. Nu görs ett par efterjusteringar och som ni ser applicerar modellen lite vit färg i håret med hjälp av en sminksvamp. Och slutligen fyller hon på med blod. Kom ihåg att kika förbi hos en av våra butiker för att få mer råd och tips.